Nu blev det lite strul, vi kör ett nytt försök. Okej, så styrs Sverige. Vad är det som händer? Jo, vad ska vi med en stat till och vilka uppgifter har den? Jo, man kan säga att staten har 2 huvuduppgifter. Och det är att skydda medborgarna och deras egendom mot brott samt försvara landet mot yttre fiender, det vill säga polis och militär. Men den svenska statsmakten då, hur ser det ut? Jo, vi har 4 organ, det vill säga 4 delar med olika uppgifter. Vi har en statschef, alltså högst upp, då har vi kungen. Men kungen är mest en symbol och representerar Sverige. Han har ingen politisk makt och får inte uttala sig politiskt heller. Så det har ju sina konsekvenser. Det är därför han verkar så tråkig, för han får inte säga något som är politiskt. Riksdagen är de som representerar folket, alltså de som vi väljer fram i riksdagsvalet, och är därför de viktigaste organet. Och deras främsta uppgift är alltså att skapa eller stifta de lagar som styr vårt liv i Sverige, som säger vad vi får göra och inte får göra. Regeringen har då till uppgift att styra landet enligt med de lagar som riksdagen beslutar om. Det vill säga, hur ser lagarna ut och hur ska de verkställas och följer vi lagarna? Vad innebär det här i praktiken? Och om vi nu har lagar så måste vi också se till att de följs, så att det är någon som dömer de som inte följer mot lagarna, att det blir något straff, och det är då domstolarnas uppgifter. Och det här är då viktigt för demokratin, att man håller isär det här så att det inte är samma uppgifter. För om samma människor skulle få lagstifta, styra och döma, vid till exempel att regeringen fick lägga förslag om lagar, besluta om dem och sen upprätthålla dem så till att de följs, så är risken rätt stor att det skulle leda till maktmissbruk och övergrepp, och kanske det här är ju systemet är väldigt vanligt i en diktatur där man är allting själv. Och därför så försöker man fördela ansvaret på olika organ då, som ska balansera varandra så att inte någon blir för mäktig. Och det här kallas då för maktdelning. Och det finns ju då regler för hur landet ska styras. Och de här reglerna gör det klart om vilka som bestämmer i olika frågor och vem som har ansvaret. Alltså, vem gör vad och varför? Och de allra viktigaste av de här är de som kallas då för grundlagar i Sverige. Vi har 4 grundlagar, och det här är grundlagarna helt enkelt som försöker bestämma hur Sverige ska styras och hur vår demokrati ska fungera. Här till exempel står då i hur vi ska hålla till val, alltså hur vår demokrati ska agera, vad riksdagen ska göra och hur regeringen ska bildas. Det talar även om de fri- och rättigheter. Vi har 4 stycken. Nummer 1 är alltså successionsordningen, tronföljden. Här bestäms alltså vem som ska få sitta på tronen, och då bestäms där står det att kungens äldsta barn ska ta över tronen, och om kungahuset dör så blir riksdagens talman Sveriges statschef. Här står det också att kungen eller drottningen ska komma från familjen Bernadotte, ska födas inom äktenskapet och måste vara protestantisk kristen. Regeringsformen, här står det helt enkelt hur Sverige ska styras, hur vi ska hålla val till riksdagen, vad regeringen ska göra och vilka fri- och rättigheter som medborgarna har. Vi har tryckfrihetsförordningen, där står helt enkelt vad som man får skriva i trycktext, vad man får ge ut i tidningar och böcker. Till exempel att vi har offentlighetsprincipen, alltså jag har rätt att läsa de dokument som finns hos staten och kommunen och landstinget. Så till exempel alla brev som skickas till riksdagen har jag rätt att läsa, för de är offentliga handlingar, alltså öppna för alla. Det finns ju dock vissa undantag, och det är sånt som rör Sveriges utrikes- och försvarspolitik och dokument om till exempel mina sjukjournaler och vilka sjukdomar jag har haft, om jag har brutit benet och sådana saker. Det är mina privata. Och även polisregistret. Yttrandefrihetsgrundlagen är samma sak som tryckfriheten, men istället så gäller det för radio, tv och film. Alltså där man pratar om saker, yttrar. Inte det man skriver i text, det kan också vara i bilder. Ja, vad gör en politiker? Jo, det är de som stiftar lagar, bland annat om mat, hälsa. Och vore det inte för de här lagarna och regler så skulle vi till exempel få mat som är direkt ohälsosam, alltså giftig eller farlig. Man ska också bestämma hur statens pengar ska användas i statsbudgeten. Och en del av det här går då till vägar och fotbollsplaner och skolor och så vidare.
Och det mesta vi tar för givet är faktiskt resultat av ett politiskt beslut. Till exempel att vi får gå i skola och inte betala någonting för det. Och att allting som händer runt omkring oss är en del av politiska beslut. Till exempel maten som serveras i skolan. Att ni ska få mat, hur mycket mat, vad maten ska innehålla, att den ska vara näringsriktig och så vidare. Men även att det ska finnas tillgång till fotbollsplaner. Och det finns politiska makten på 3 nivåer. Man kan säga att den lokala nivån, det är alltså kommunen. Och bestämmer skolor, fritidsgård, idrottshallar. Och det är det vi som ligger på närmaste nivån. Går vi upp en nivå så kommer vi vidare då till den regionala nivån eller länsnivån. Då är landstinget så hand om vården eftersom man har inte ett sjukhus i varje kommun utan flera kommuner delar på ett sjukhus eller delar på lokaltrafiken, så är det regionalen som ansvarar för det. Och när det gäller hela landet så är det alltså riksdag och regering där besluten gäller liknande för hela landet. Till exempel att gymnasieelever i hela landet ska få studiebidrag. Det är någonting som man har fattat i riksdagen, för det är inte så att vissa kommuner ger och andra kommuner inte ger. Och när det gäller valet så röstar vi alltså vart 4:e år, nu närmast i september 2014. Och har du fyllt 18 år medborgare så får du rösta fram vilka partier som ska sitta i riksdagen. Ja, vilka får sitta i riksdagen? Jo, det finns 349 platser, kallas för mandat. Och det är naturligtvis 349 ledamöter. Och alla partier som kommer över 4% spärren får då plats i riksdagen. Och 4% är ungefär 300 000 röster. Varför har vi den gränsen då? Jo, därför att vi vill inte ha för många partier. Vi tycker att de partier som sitter där ska ha ett starkt stöd i befolkningen. Och då har vi satt gränsen vid 4%, för det är ändå rätt många som håller med dem. För ju fler partier vi får in i riksdagen, desto mer kompromissa måste man göra. Det blir mycket svårare att fatta beslut om det är väldigt, väldigt många. Det är som ni själva, om ni är många kompisar som ska gå och se samma film så blir det väldigt, väldigt svårt att komma överens. Tänker du att ni ska styra hela landet, då blir det bökigt. Och vi röstar i form av proportionella val, det vill säga 10% av rösterna innebär 10% av mandaten. Jag har lika stor del, alltså hälften av rösterna, hälften av mandaten och så vidare, som fördelas proportionellt. Och det här gynnar ju de små partierna, så även fast jag får bara var 10:e röst så kommer jag komma in i riksdagen. Vad gör då riksdagen? Jo, riksdagen har ett antal uppgifter. 4 stycken. Det viktigaste är alltså att stifta lagar, alltså skapa nya lagar och skriva ner vad som är lagligt och inte lagligt. Vad är tillåtet och inte tillåtet i Sverige. Den andra uppgiften är alltså att godkänna regeringens budgetförslag. I det här fallet, vad ska vi använda våra skattepengar till? Vem ska få dem? Vem ska inte få dem? Vad ska vi ha dem till? Och det här budgetförslaget läggs då en gång per år. Så varje år så under hösten så kommer regeringen att säga att det här är vad vi tycker att skattepengarna ska användas till. Den tredje uppgiften är då att kontrollera att regeringen sköter sitt uppdrag och följer lagarna. Eftersom riksdagen är regeringens chef så måste de se till att regeringen sköter sitt jobb. För gör de inte det, då kan man ge regeringen sparken. Och är jag chef, då måste jag också anställa en regering, det vill säga utse regeringen. Och det gör jag då genom att talmannen räknar rösterna och kollar vem har störst chans att bilda en regering. Och det har ju då med parlamentarism att göra. Parlamentarismen var ju det att regeringen måste ha riksdagens förtroende. Det vill säga regeringen måste se till att de har så många ledamöter på sin sida att de kan vinna de flesta omröstningarna. Så talmannen får helt enkelt räkna på hur många röster eller hur många platser de olika partierna får. Och se om de här partierna har lovat att samarbeta. Till exempel nu har vi då alliansen som har sagt att vi vill samarbeta. Då vet talmannen det. Då går han och räknar alliansens röster som en i en klump. Och då gäller det att komma närmast hälften, det vill säga 175 röster, för det är det som krävs för att vinna i riksdagen. Så parlamentarism är att regeringen måste ha riksdagens förtroende, det vill säga ha stöd av minst halva riksdagen.
Regeringen är de som styr Sverige. Det är deras viktigaste uppdrag. Och hur gör man det? Jo, man ska då se till att det är hans statsminister och han utser då sina medarbetare, ministrarna eller statsråden. Och de fattar beslut kollektivt. Regeringen ska alltså också lägga fram förslag. Till exempel nya lagar, nya regler. Och de här förslagen kallas för proposition. Och man ska föreslå en budget, det är en av de största förslagen man har varje år. Man ska se till att de beslut som kommer till riksdagen verkligen blir av. Alltså om riksdagen beslutar om en ny lag så är det regeringens arbetsuppgift att se till att det verkligen verkställs så att den fungerar. De ska också leda de statliga myndigheternas arbete och se till att de följer det vad regeringen sagt åt dem att göra. De ska också vara Sveriges röst utåt. Till exempel om vi ska sluta ett avtal med Norge så är det regeringen som representerar Sverige. Lite grann som landslaget i fotboll representerar hela Sverige. Regeringen är också de som styr armén och försvarsmakten beslutar om vi ska ha många soldater eller få soldater. Men om vi ska skicka soldater utomlands så måste riksdagen fatta det beslutet. Det får inte regeringen göra själv. Och regeringen som sagt ska se till att riksdagens lagar blir genomförda. Och det gör man via statsförvaltningen. Det är alltså via myndigheter och olika verk som då gör själva jobbet. Vi kan ta ett exempel. Om riksdagen beslutar att vi ska höja studiemedlet för er. Så går uppdraget till regeringen att verkställa det. Och då ger de det uppdrag till statsförvaltningen. I det här fallet då CSN. Som sen ska skicka ut bidraget till alla er som går i gymnasiet. Och de är en del av statsförvaltningen som ser till att de sköter om statens affärer. Och de ska också tillsätta utredningar för att undersöka olika frågor man vill påverka eller ändra. Om jag vill ändra en viss sak, jag tycker att det är någonting problematiskt, det är kanske för stora miljöutsläpp, ja då ska jag undersöka vad man kan göra. Och då ger det i uppdrag, det kallas att tillsätta en utredning, att någon får i uppdrag att undersöka vad ett visst förslag skulle få för konsekvenser, om det var ett bra eller dåligt förslag. Och det är också de som beslutar om nåd för brottslingar. Och det här gäller alltså de som är dömda till livstid. För annars, alla andra de sitter ju bara av sin tid färdigt. Nu så att det finns inte bara en typ av regering, det finns flera olika typer av regeringar. Vi har en koalitionsregering, det vill säga flera partier går ihop och får tillsammans förhoppningsvis minst hälften av mandaten. Vi har en koalitionsregering nu som är då Alliansen. Det var ju då Centern, Kristdemokraterna, Folkpartiet, Moderaterna. Och de fyra har gått ihop till en koalitionsregering. Vi har även en minoritetsregering. Alltså att ett parti eller en regering är stort men de har inte ensam majoritet i riksdagen. Man kanske har 2 platser för lite för att få vinna alla omröstningar själv. Så man är beroende av några andra partier. Sen har vi en majoritetsregering, alltså att ett parti eller flera partier har fått flest mandat i riksdagen. Till exempel Alliansen mellan 2006 och 2010 så hade de mer än hälften av rösterna i riksdagen. Så de fick ju igenom alla sina förslag. Så finns det också en samlingsregering och det har egentligen bara hänt en gång i Sveriges historia. Det var under andra världskriget. Då var alla partier med i regeringen. Vad är skillnaden mellan riksdag och regering då? Jo, i riksdagen dit väljer ju vi. Vi väljer ju i riksdagsval. Och besluten fattas efter majoritetsprincipen. Det är så här, flest röster vinner. Och det är de som stiftar lagar, beslutar vad som ska bli lag eller inte lag. Och därför heter förslagen motion. Och det är riksdagen som fattar besluten. Det är de som har den högsta makten. Regeringen istället består av medlemmar, 20 stycken, och de utses då av statsministern. Vi har inte valt dem alls. Och regeringen fattar beslut kollektivt, det vill säga det står aldrig vem som har röstat om vad, utan de diskuterar tills de är överens om allting. Så att alla står bakom beslutet. Regeringen är de som ska styra, lite grann som en styrelse i ett företag. De har vissa regler att de ska
hålla sig inom, men det är de som fattar besluten varje dag. Förslagen kallas för proposition, till skillnad från motion. Och det är regeringen som då verkställer beslut, det vill säga de får beslutet och ska se till att det blir verklighet. Lite grann som om styrelsen i er förening, eller årsmötet i er förening säger att nu ska vi satsa på att damlaget ska gå upp en division. Ja, då är det styrelsen som ska se till att det blir verklighet genom att till exempel anställa en ny tränare, ge mer pengar till damlaget eller förändra villkoren så att de får bättre träningstider och sådana saker. Det är ett sätt att verkställa ett beslut så att man når sitt mål. Och hur gick det här till då? Jo, så här går det från förslag till lag. Vi börjar med att till exempel Moderaterna har lovat en sak i valrörelsen. Och för att det ska bli av så kan de besluta om en utredning. Det vill säga undersöka om det här förslaget eller vallöftet går att göra, hur man skulle kunna formulera det förslaget så att det blir verklighet. Utredningens förslag går då på remiss, det vill säga vi skickar det till olika experter som kan det här och så får de tycka till. Och de kan säga att det här var ett bra förslag eller det här var ett dåligt förslag eller det här tycker jag ni ska ändra på. Och alla deras förslag på förändringar i det grundläggande, det skickas då till departementet. Ja, departementet är den här delen av regeringen som har hand om vissa frågor. Alla miljöfrågor till exempel arbetar man med i miljödepartementet. Om vi säger att det här var en miljöfråga så skickas det till miljödepartementet. Man skriver om själva lagförslaget och tar med de remissvar som man tycker om och tar bort de som man inte tycker om. Och så skickar man det till lagrådet, det vill säga de som ska granska och se att den här lagen stämmer överens med andra lagar, att den är juridiskt bra skriven. När man får tillbaka det till regeringen så lämnar man det som en proposition till riksdagen. Och riksdagen skickar då propositionen och motionerna till riksdagens utskott. Det vill säga den arbetsgrupp i riksdagen som har hand om det här. Till exempel miljöfrågan. Då debatterar man i utskottet och eftersom utskotten hade samma maktfördelning, det vill säga som riksdagen, att om jag i mitt parti har hälften av platserna i riksdagen så har jag hälften av platserna i alla utskott. Utskottet debatterar och när man väl har fattat ett beslut i utskottet så skickar man det till kammaren och där röstar kammaren om det. Och går beslutet igenom så är det regeringen som säger från och med nu är det här en ny lag och så skrivs det in i svensk författningssamling. Okej. Jag kommer sen ikväll att spela in en ny film. Men hoppas det hjälpte till. Bra.